En av de vanligaste frågorna jag får är ändå: ska man köpa sig en elbil eller ska man köpa sig en laddhybrid? Okej, packa dina kläder unge. Alltså elbilen har ju sina fördelar. Kan ju passa perfekt om man bor nära en stor stad. Men man kanske gör en resa då varje år till Sälen eller Boden eller någonstans. Det finns liksom inte en laddstolpe. Då kan det ju vara bättre att ha en laddhybrid, eller hur? En av de mest sålda elbilarna just nu är Kia E-Niro, speciellt till privatkund. Det är kanske är dags att ta den på en riktigt lång tur, för det är ju många som kommer köpa den nu och ha den som en familjebil. Så vet vi liksom, ska man ha en laddbil eller ska man ha en elbil? Det är lite småstrutt i den här bilen. Över broskarvar och sånt där så blir det lite ryckigt så. Den är heller inte liksom superduper modern invändigt. Den har ändå 4-5 år på nacken redan. Mycket knappar och så, men man kan känna så här, och alla behöver inte vara Tesla liksom. Det finns en ganska logisk funktion så att det där. Men visst, man går liksom inte igång på den här bilen på det viset. Däremot går man igång på priset. Den kostar 3 300 spänn början på någonstans i privatleasing. Och det är ju, men det är billigt för att vara en elbil, det måste man verkligen säga. Så jag förstår att den är där uppe i toppen och slåss med Volkswagen ID4. Det har den absolut mandat till att göra. Jag har kört bara någon mil nu, kanske 2 mil utanför stan. Kista, och batteriet är 94%. Räckvidden är 35 mil. No problem. Och till Delsbo, dit vi ska, är det 31 mil. Nu kommer Anna också, min tjej. Hej hej! Nu är vi i Gävle. Luktar det någonting? Skit kanske från Skutskär? Nej, det luktar pengar. Eller vad är det de säger? Nu har jag legat på 44% av batteriet kvar. Halva vägen körd. Och man kunde nästan förstå det. Att räckvidden tar stryk ändå. Så här, Kia Niro är rätt snål. Jag lägger 120. 1,9 kilowattimmar per mil. Vilket ju är kanon. Det finns massor av elbilar som är mycket drygare på eldropparna. Men räckvidden är 15 mil och det är 15 mil till Delsbo. Det kommer liksom inte gå ihop. Hur det än är så kommer vi behöva ladda. Här är den där laddstationen. Där, nu står det en sur Audi där. Nu hade det varit gött att ha en bensin- och dieselbil. Hade man kunnat åka dit, där borta. Hade man kunnat åkt. Och bara fylla på den. Nu sitter vi tyvärr i en elbil och då får vi nog gott vänta för att det är fullt. Hörrni, jag tror jag tar tillbaks det där ordet om Audin. Han snabbladdar faktiskt inte. Han använder den här segladdaren, vilket betyder att då kan ju jag snabbladda. Men ändå, visst är det sjukt. Utanför E4 på Tönnebro, hur länge har den här platsen funnits? Sedan hela mitt liv i alla fall. Klassiskt stopp, och det finns alltså en laddstolpe. En liksom. Där. Det är alltså en 50 kW-sladdare. Det är ju för dåligt alltså. Kia E-Niro kan ta emot 100 kW, men laddaren vi stannar vid ger bara 50. Med det sagt hade laddningen inte gått dubbelt så snabbt om den gett 100 kW. Precis som när du laddar mobiltelefonen får du mest kräm i början, när batteriet nästan är tomt. De köper porr idag. Elbilsförare. Något ska man göra när man väntar på sin laddning. Men man får vara glad. För min laddgranne med Audin fick inte ens igång sin snabbladdning. Det finns ju en 300 kW där borta. Det funkar inte heller. Det är därför jag står här. Det finns en 300 kW där. Ja. Det såg inte jag. Har du, Nej, det här är bara 100, men ändå. Aha, okej. Och den funkar heller inte? Nej, inte. Det är något knas med min bil. Så jag ville bara ha lite så jag tog mig till nästa. Mycket kan man ju säga om... Har du bälte på det, Francis? Ja. Mycket kan man säga om att det tar tid liksom, att hålla på att ladda så här. Men folk är trevliga. Folk är trevliga. Han bad ju liksom ursäkt om att jag hade parkerat lite dåligt där. Ja, det är som att man fortfarande liksom håller varandra lite om ryggen och liksom ryggdunkar varandra. Tycker jag är ganska trevligt. Ja, jag hade kanske lite fel där. Det fanns alltså helt nya 300 kW-laddare lite längre bort. De såg inte jag på naven. Vi får helt enkelt ta dem på tillbakavägen.
Så nu är framme, klockan är 20:10. Jag får räkna med att det tar ungefär, ja det tog nog 45 minuter extra med elbil. Hade man varit smart, hade jag varit smart så skulle jag såklart ha satt bilen på laddning igår när man kommer fram liksom. Men jag orkade inte det. Jag orkade liksom inte dra upp farsan bara, du vad ska jag sätta sladden och allting och hej och hå. Det här huset är ju inte byggt igår heller direkt. Jag var lite osäker på om det säkert ska gå då. Fel sladd då. Okej, det var helt onödigt. Man ska ju egentligen inte ladda i en sån här vanligt vägguttag. Man ska ha en laddstolpe va. Men ibland måste man göra det. Och typ som nu hade det varit bra att göra det. Men nu fanns det ingen sån liten adapter med den här bilen. Det fanns det inte. Det hade jag inte skickat med. Istället åker vi till snabbladdaren i centrala Delsbo. Ja, det finns faktiskt en sån, men det går bara att betala med telefonen. Chademo funkar inte på den här laddaren. Det här är liksom inte en bra funktion för 5 öre. Stå så här och behöva ladda. Förra gången jag använde snabbladdaren var för 2 år sedan. Då var sladdarna felkopplade och det är de fortfarande än idag. Jag tror att de har kopplat fel på själva sladden. Så att det står Chademo men det är CCS. Och det är CCS men det är Chademo. Ja, det är liksom helt knäppt hur dåligt det här var. Så är det. De har kopplat fel. Medan elbilen står och laddar tigger vi skjuts av min pappa och hans Subaru som drivs av diesel. Kanske är det talande för hur långt vi faktiskt kommit i elbilsutvecklingen. Har du någon slags äventyrslust i din kropp, alltså du åker på någon resa per år, då kommer det vara stökigt att äga en elbil. Inte i vardagen, för då är det perfekt. Då är det bara hem och ladda. Du kommer aldrig ens tänka på det. Du kommer älska din elbil. Men när du sätter dig på E4 upp och ner och ska hälsa på din gamla moster, då kommer det tyvärr börja stöka lite grann. Så är det bara. Infrastrukturen är inte riktigt där. De här stolparna brukar ofta strula och ofta går de också ganska segt så faktiskt. Men samtidigt är det dumt att beskylla bilen för det. Den här e-Niro finns ju både som hybrid och laddhybrid. Och det finns nog ingen tvekan om vilken jag hade valt. Jag hade valt elbilen alla dagar i veckan. Den har ju 204 hästkrafter den här. Vilket är ju liksom med gamla mått mätt ingenting egentligen. Men den är pigg. Den har ju fortfarande det där elbilstrycket. Så jag menar 204 hästar. Vem behöver mer? Ingen ska jag säga. Sen är den väldigt, väldigt struttig också. Den är kort axelavstånd. Det gör sig påmind hela tiden. Det är lite störande. Och det här är en äldre elbil då. Det går fort nu. Den är 4-5 år gammal den här. Och det är ju ljusår i elbilsår mätt. Priset kring 500 000 ändå. Mycket pengar även fast man får 70 000 spänn från staten. Men samtidigt 3 börjar den på privatleasing. Vilket är billigt. Sen får man slänga på någon 100 för försäkring och vinterdäck och så. Så kanske 4 000 spänn då. Där är den ju superduper konkurrenskraftig. Det måste man verkligen säga. Och det är därför den säljer så bra också. Man får helt enkelt göra någon slags avvägning där. Kanske den här liksom struttigheten som den här bilen ändå har. Inte den mest moderna interiören, men det funkar. Och bagaget är, jag ska inte säga att det är litet, är det väl inte för bilklassen. Men det är trångt. Ställ in en barnvagn där så är det ju, ja, men då är det ju fullt. Men alla har ju inte de behoven. Ställ det mot 4 000 spänn i månaden. Och jag tror nog ändå att många väljer att förbise de grejerna ändå. Bevisligen, den säljer ju som smör så att. Så här igen då. Start. Innan vi påbörjar vår 30 mil långa resa tillbaka till Stockholm passar vi på att pytsa i lite el. Men dumt nog inte fullt. Bara tillräckligt för att ta oss till de 4 snabbladdarna i Tönnebro. Samma laddare som vi missade på vägen upp. Det här är ju omöjligt. De är ju duktiga på att göra det förvirrande alltså. Det där kortet funkar inte. Det där kortet funkar inte. Det funkar aldrig. Jag fattar inte. Hur kan man bygga sånt här dåligt system? Det står 4 300 kW sladdar här. Helt från nya.
Och de fungerar inte. Och jag kan heller inte åka dit bort. För där står det redan en bil. Och dyrt också. Dyrt. Det är inte värt det. Laddstolparna funkar inte. Då hamnar man på en sån här segstolpe där redan står en bil. Han har 20% batteri nu, säger jag. Vilket betyder att vi kommer få stå här i minst 45 minuter. Man kommer säkert ladda upp till 80%. Sen är det vår tur att ladda. Och då kommer vi stå här i 45 minuter. Så vi har väl 1,5 timme då i Tönnebro. Och det är ungefär 2 timmar att köra till Stockholm härifrån. Köra hem. Det är för dåligt. Det är för dåligt. Ja, alltså vi tog oss hem såklart. Vi använde den sista lilla elen i batteriet. Körde till Gävlebro, hittade en laddare där. Fick igång den. Laddade. Men ändå, det tog 2 timmar extra på en resa på drygt 30 mil. Och det är ändå irriterande, får man säga. Elbilens största problem är fortfarande infrastrukturen. Det är väl en sak att man kommer fram att laddstolpen inte är superduper snabb. Eller att det inte kanske finns så många utav dem. Men när de inte ens fungerar, det tar verkligen fram det absolut sämsta i en människa. Eller ja, det tar i alla fall fram det absolut sämsta i mig. Nej men Anna, spring inte iväg. Bilen är låst och du springer iväg. Kom hit, lås upp.